i den här videon så tänkte jag göra en review, first impression review. Jag säger review. Ja, men jag tror review på de här två Shine Bright Lip Gloss. Jag har två stycken färger. En typ knallröd och den andra typ beige. Men jag tänkte att vi ska testa de här. Så börja med den beige. Ut så här. Hoppas det är fokus nu. Så ser det ut. Jag hoppas att jag är ganska bra fokus nu. Nu tänkte jag testa den. Så såg den ut. Jag vet inte riktigt vad jag tyckte, men jag tittar mig i spegeln lite här. Alltså den är jättefin och naturlig, men är inte riktigt min typ av som jag tycker om. Nu kör vi på nästa ut så här. Jättefin färg. Finare. Jag såg att jag tog lite utanför där. Men jag tycker att den var jättefin. Den luktar likadant. Inte jättegott. Men det går. Det funkar. Inte jättekletiga. Perfekt. Och de funkar jättebra. Youtubers. Jag tror jag döper den att Victor testar istället. Men då folk klarar Henry har nässprayar, någon annan har något annat och sånt. Så jag tänkte att jag har Hoola Bronzer. Jag har max 5 Hoola Bronzers. Jag ger de här 4 av 5 Hoola, eller den här ljusa, den ger jag 3 av 5 Hoola Bronzers. Utan röda, 4. Den här var inte så fin färg. Den här var jättefin färg. Men båda luktade jätteäckligt. Så inte jättebra alltså. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Den var ganska kort. Och den. Hoppas ni gillar den helt enkelt. Puss puss på er. Hejdå!